8. Och vi vet inte som plankflaska. Vi får en blanka is och folk, bröd och folk. Och så vet jag hur de reagerar. Ja. Så tar vi det bara alla. Så får ni inte reagera, va? Så då kom gärna klar va. Detta, okej, vad gör ni igen? Okej, han blir inte släcka, jag vill inte starta allting. Drunken grön jacka, jag du? Tack för. Hör han, hör han. Jag skulle punka till Aini. Oj! Oh my god! Okej, okej. Du får noll. Det är Ulma, Sara. Nej, då suckar jag. Nästa. Tackar för utbildningen. Det till. Vattnet du? Det var så 24 gånger där.